Laila Bagge är på långsemester med familjen. Den här gången har hon valt att ta med både pojkvännen Korosh Kananian och sonen Kit. Sällskapet har nu tagit sig vidare från Italien till Maldiverna. Och nu delar Laila Bagge med sig av resan på sitt Instagram-konto. Hon lägger bland annat upp bilder på ett turkosblått hav och på sig själv när hon spelar schack med kärleken. Tidigare i sommar var paret på en romantisk rundtur i Italien där de besökte både Rom, Toscana och Venedig. Något som den före detta Idol-jurymedlemmen berättat om på sin blogg. Och det är inte första gången den 43-åriga tv-profilen lämnar Sverige tillsammans med sin 25-årige pojkvän. Förra året åkte de runt till olika platser i USA.